8sidor.se den 5 april. Sverige. Kommuner vill förbjuda tiggeri. Många kommuner vill förbjuda folk att tigga pengar på gatorna. Det visar en undersökning som Sveriges Television har gjort. Minst 43 av Sveriges kommuner vill förbjuda tiggeri. De flesta kommuner som vill göra det styrs av politiker i alliansen. Men de flesta av landets 290 kommuner tycker att det är fel att förbjuda människor att be om pengar. En fattig människa måste få be andra om hjälp. Det är helt orimligt att förbjuda det, säger socialdemokraten Ann-Sofie Hermansson. Hon är kommunalråd i Göteborg. De flesta svenskar vill förbjuda tiggeri. Nästan 60% av svenskarna vill ha ett förbud. Föräldrar försökte tvinga 13-åring att gifta sig. En man och en kvinna från Syrien försökte tvinga sin 13-åriga dotter att gifta sig med en man. Det hände i Värmland år 2015. Föräldrarna slog flickan för att få henne att göra som de ville. Flickan gick till polisen och talade om vad som hade hänt. Hon fick då hjälp att fly från sin familj. Nu har det varit rättegång. Föräldrarna dömdes för att ha försökt tvinga flickan att gifta sig. Domstolen i Värmland dömer föräldrarna för brott, men de slipper sitta i fängelse så länge de inte gör något nytt brott. Mannen som flickan skulle gifta sig med frias helt. Domstolen tror inte att han visste om att flickan hade blivit tvingad. Många organisationer i Sverige arbetar för att hjälpa unga flickor som tvingas gifta sig. De tycker att flickans föräldrar borde ha straffats hårdare. Så här säger Petra Kullerman som arbetar i en organisation mot hedersförtryck. Det här handlar om unga tjejer som blir tvingade. Vad är det som krävs för att domstolarna ska straffa de skyldiga hårdare? I Sverige är det förbjudet att gifta sig om man är yngre än 18 år. Att tvinga någon att gifta sig är också förbjudet. Världen. Lula da Silva kan sättas i fängelse. Politikern Lula da Silva i Brasilien dömdes i januari till 12 års fängelse. Han straffas för fusk med pengar. Men Lula da Silva klagade på domen för att slippa fängelse. Han vill ställa upp i valet i höst och försöka bli president igen. Nu har landets högsta domstol bestämt att Lula da Silva inte får vänta med sitt straff. Han ska sättas i fängelse. Socialdemokraten Lula da Silva var Brasiliens president fram till år 2011. Sport. Bröderna Sedin slutar. Bröderna Daniel och Henrik Sedin har varit två av världens bästa ishockeyspelare i många år. De har vunnit VM-guld och OS-guld med Sverige. De har gjort stor succé i klubben Vancouver i den nordamerikanska ligan NHL. De har spelat i NHL i 18 år. Båda två har vunnit poängligan. En tidning i Kanada har kallat tvillingarna Sedin för Guds gåva till ishockeyn. Men nu ska bröderna sluta spela ishockey. De 37-åriga stjärnorna spelar sin sista match på lördag. Sverige. 14 skadade i brand i Stockholm. Det började brinna i ett hus i Stockholm på onsdagen. I huset fanns ambassader för länderna Portugal, Tunisien och Argentina. Elden spred sig till flera våningar i huset. 14 människor skadades och två av dem fick åka till sjukhus. Poliserna tog fast en man senare på dagen. Han är misstänkt för att ha tänt eld på huset. Minst 60 brandmän arbetade på eftermiddagen med att släcka elden. Sport. Sverige spelar bra i VM i curling. Det går bra för Sveriges herrar i VM i curling. Sverige har vunnit 7 matcher hittills i VM. Laget har bara förlorat mot Norge.
På onsdagen vann Sverige mot Italien. Sverige leder VM-tabellen, men Kanada och Skottland har en match mindre spelad. Kultur. Så hyllas Lill-Babs. Lill-Babs var artist i över 60 år. Hon var bara 15 år när hon sjöng i radio första gången. Det var på 1950-talet. För några dagar sedan dog hon. Hon blev 80 år gammal. Nu vill andra artister hylla Lill-Babs. På fredag kommer dansarna i programmet Let's Dance på TV4 att göra en dans till henne. Det blir den första dansen i programmet. Samma kväll kommer TV4 att visa ett avsnitt från programmet Så mycket bättre när Lill-Babs var med. På lördagen kommer artisten Tommy Nilsson att sjunga en av Lill-Babs låtar. Det blir i programmet Stjärnornas stjärna på TV4. Den 16 maj visas också en film om Lill-Babs på SVT. Den handlar om när hon hade show med artisterna Siw Malmkvist och Ann-Louise Hansson. Filmen heter Tillsammans 183 år. I sommar skulle Lill-Babs gjort en ny show med de två andra artisterna. Men nu gör Siw Malmkvist och Ann-Louise Hansson den själva. Showen kommer att handla om Lill-Babs. Vardags. Vi använder miljoner kassar. Förra året använde vi mer än 800 miljoner kassar av plast i Sverige. Om 7 år ska vi bara använda hälften så många. Det har EU bestämt. Förra året blev reglerna om plastpåsar hårdare. Alla affärer som har plastpåsar måste ta betalt för dem och berätta för kunderna att påsarna är dåliga för miljön. Jag tror att vi ska kunna nå målet och göra av med färre kassar, säger Agnes Wilén på Naturvårdsverket. Men hon tror inte att ett förbud kommer att fungera. Vi måste ju bära hem våra varor i något, men det bästa är om man kan ta med sig en påse och använda flera gånger, säger Agnes Wilén.